Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och jag heter Konstantin Ekström. Ja, mitt namn är Daniel Goucher. Välkommen tillbaka, Daniel. Tack så mycket, tack så mycket. Var ett tag sedan sist nu. Ja, men precis. Väldigt kul att ha dig här. Så det ska bli kul att höra vad du kommer med för någon artikel här. Ja. Men vi börjar med en som jag kör. Mm. Och sen får du komma till tals. Så vi har en artikel från 21 maj här, från Fabric-bloggen. Det ligger ganska mycket i Fabric-bloggen som är intressant. Vi börjar med en, den här veckan, i samband här med att det också har varit den här Build, så släpper de lite nyheter. Rubriken, Unleashing the Power of Data for Analytics Applications with the New Microsoft Fabric API for GraphQL. Ja, de säger här i artikeln då, som vi kan, jag tror att de flesta vet det, men nu följer vi lite grann vad de pratar om i artikeln. De säger ju att Fabric är ju en SaaS-tjänst för alla behov inom analysplattformen, börjar man den här artikeln med. Och man tillgängliggör ett antal olika REST API:er som gör det möjligt att automatisera administrativa procedurer och processer i Fabric. Så som till exempel lista eventströmmar, ta bort OneLake shortcuts kan man göra via REST API. Eller skapa ett nytt lakehouse med en av de här tjänsterna då. I Fabric, en del av tjänsterna i Fabric. De konstaterar här att de här API:erna är ju väldigt bra för att automatisera utvecklingen av analysplattformen. Men till dagens dato har det inte varit något enkelt sätt att interagera direkt med datat via något Fabric API. Men det ska det bli ändring på då. Nu släpps ett enkelt stöd för att göra data tillgängligt för andra applikationer. På kort tid då ska man kunna skapa ett API. Och då har man, när man har tagit fram det här API:et, då har man utgått ifrån ett open source frågespråk som heter GraphQL. Och GraphQL är specifikt byggt för att göra det lättare att dela en informationsmodell via en enkel API endpoint. Man ska inte få det här att man ska ha, det är klassiskt så här när man ska dela data i REST API:er, liksom gränssnitt mellan system, så får man så här, ja, men jag har en endpoint som heter get customers och så har jag en till endpoint, så allting blir liksom programmerings endpoint som man, systemen pratar med, som heter get orders. Och sen så ska liksom konsumenterna, de här, måste köra då en specifik get customers endpoint för att hämta kunder, och sen så hämtar man orders via en annan och så vidare. Men så får man inte med den här GraphQL. Då är det bara en sån här, det är liksom en fetch data, och sen från den så lägger du in en parameter för vilken data i informationsmodellen som du vill hämta. Eller liksom en lite mer komplex query då. Så i GraphQL så finns det då ett query-språk och man definierar en informationsmodell för det här då. Och med de här delarna då i GraphQL så ska man, de säger det att det stöder CRUDL helt. CRUDL. Det vet ni väl vad det är. Frågetecken. Create, read, update, delete och list. Alla de sakerna kan man då göra med den här informationsmodellen som man publicerar via den här endpointen. Så man kan liksom sätta upp en hel databas då. Och liksom definiera vad man får göra med den då via det här, liksom, den här endpointen då. En endpoint, 100 tabeller som du sen kan då createa, reada, updatea, deleta och lista ifrån. De datakällor som du kan liksom publicera då via det här,
är ett antal. Du har tillgång till att publicera tabeller i Microsoft Fabric Data Warehouse-tjänsten eller workloaden i Fabric. Du kan använda den för att publicera tabeller som du har gjort tillgängliga i Lakehouse. Och då skriver de via SQL Analytics Endpoint. Det betyder att det blir read-only bara på den, kan jag misstänka. Ja. Och även här så säger de mirror databases också. Så om du har en annan databas någon annanstans så kan du alltså spegla den i Fabric och sen göra ett snabbt endpoint för att göra den tillgänglig för via GraphQL då. Så det kanske man hittar ett business case och bara spegla sina andra databaser för att göra dem enkelt tillgängliga. Sen säger de också att det kommer fler datakällor. Men det här är de tre som de börjar med. Och den här är ju i public preview i den här tjänsten nu då. Hur gör man för att testa det här då? Då finns den här artikeln går igenom hela flödet hur du gör för att komma igång. Lite kort kan man säga så här. Man klickar på ett nytt workspace om man inte har ett gammalt då. Väljer att man vill titta på vad man i Fabric så har man ett antal sådana här perspektiv som man jobbar enligt. Antingen så, ja men jag är data scientist och vill se allting som har med data scientist att göra och så vidare. Men det finns ju det här perspektivet data engineering. Man väljer data engineering. Och därifrån kan man välja API for GraphQL. Inom parentes preview. Och där så har man tryckt på den knappen då så får man upp valet att man kan välja datakällor. Så när man har valt en datakälla av de här typerna då, en data warehouse eller en lakehouse eller något liknande, så får man möjlighet att välja tabeller och store procedure som man vill göra tillgängliga. I den här då GraphQL så kan man också då, när man har valt tabeller och store procedure, kan man sedan också ange relationerna mellan de här tabellerna. Det gör man i GraphQL då. Och från detta så skapar man upp sen en modell, eller Fabric skapar upp en modell här i GraphQL som man sen direkt kan testa att skriva GraphQL-frågor mot. Och dessa skrivs i JSON-format. De ska ju skickas liksom i den här, in i den här endpointen, så att det är väl ganska naturligt att man håller sig till den typen av utseende då på de här queriesen. När det liksom publiceras så är allt, hela API:et tilldelas en adress som man sen kan dela med sig av till intressenterna då som så här ska utnyttja det här API:et då. Enkelt, eller vad säger ni? Det låter ju väldigt trevligt måste jag säga. Mm. Det har ju alltid varit ett stort problem inom vår bransch hur man ska dela data med andra system och leverantörer och kunder och hela den där grejen liksom. För de inom vårt område brukar inte ha så himla bra kompetens på att bygga upp egna API:er och sitta i C-sharp eller någon annan språk och bygga upp det här. Mm. Att bara kunna liksom klicka ut och ha ett API där man kan exponera sin data låter ju väldigt, väldigt trevligt. Och jag tror det kan vara väldigt användbart, måste jag säga. Mm. Den här datamodellen som byggde upp då i GraphQL, eller GQL borde väl vara förkortningen för det hela. Det är bara liksom en virtuell datamodell uppe på sin, de datasätt som ligger där. Så att du kopierar de facto inte och skapar en ny datamodell. Nej, jag uppfattar det som att den inte lagrar datat på något sätt. Utan det är ju en vy av datat. Mm. Misstänker jag i alla fall. Ja, precis. Men det är ett vylager kan man säga. Mm. Mm. Jag skulle inte säga helt säkert, men jag tror att det är så det fungerar. Mm. Jag tänker om den tillåter att man uppdaterar och deletar saker så skulle det vara meningslöst att göra det på en kopia av datan. Ja, verkligen. Ja. Mm. Du säger att jag borde förstått det själv. Mm. Jag hoppas det så det funkar. För mig. Ja, men det låter ju fullt rimligt. Ja. Jag hoppas det i alla fall. Mm. Har ni hört talas om GraphQL tidigare? Jag känner igen det, men jag kan inte riktigt placera exakt hur jag stöter på det någon gång liksom. Ja. Det känns ju som en bra alternativ här i alla fall. Ja, just att få till en bra sätt att bara slippa det här med att det liksom blir 100 endpoints. För det blir det ju hela tiden. Mm. Det är nästan så att man vill att, för det är ju ganska ofta också om man har ett
SaaS-system. Och där man liksom måste hämta data till en sån här lösning. Och så måste man hålla på och börja skriva konsumenter av de här API-systemen. Det är nästan så att man skulle vilja säga åt dem också att alla ni som har operativa system, använd GraphQL så slipper vi skriva man, 100. Man kan ha flera sådana här endpoints, va? Alltså så att du har olika modeller beroende på system. För det kan ju vara om man vill exponera olika datasätt. Ja, jag tror man kan ju ta in flera liksom tabeller från olika datakällor och allting i sin endpoint. Men du kan ju skapa fler endpoints också, misstänker jag, om du vill liksom dela upp det. Nej, men det kan ju skilja när man vill dela internt eller externt. Då vill man ju inte att... ha lite olika säkerhetsnivåer och sådär. Precis. Men jag antar att liksom så här, om man jämför det med att ha 100 olika länkar så blir det här att man har 100 olika parametrar som man måste skicka in. Så jag vet inte om det är det som är den stora fördelen med den här lösningen. Det är bara det att kunna ha ett API som konsumerar ens data på ett enkelt sätt. Men tidigare hade ju Power BI att man kan skicka in som API-anrop en dagsfråga och få tillbaka sin data. Men då går det in emot den här tabular-modellen som kan... De är inte alltid byggda för att trycka ut alla detaljer hit och dit fram och tillbaka. De är mest uppsatta för analys och de bitarna. Liksom. Att direkt kunna gå mot en klonad version av ens SQL-databas och ställa en liten fin fråga mot och få data ut snabbt. Låter ju väldigt trevligt. Ja, verkligen. Nej, men kan man inte likna det vid att om man gör en bara REST API vanligt så här. Det är nästan som en rapport. Medan här är mer att man delar ett helt mart då. Alltså du sätter ju upp en vy av din databas. Där du får liksom, den som konsumerar har ju fler möjligheter att hämta det som den vill ha. Istället för att liksom det är väldigt liksom anrätt hur du liksom ska hämta. Ja, så kanske det blir i praktiken. Jag tänker, i REST API brukar man ju skicka in, ja men jag vill ha order eller jag vill ha kund och sen har man en liten operator som säger om det ska vara en put eller en delete eller en get eller vad nu det ska vara. Beroende på vilken typ av operation man vill göra. Ja. Så. Nej, men det blir nog jättetrevligt tror jag faktiskt. Ja. Mm. Tror ni det kommer bli väl använt det här? Jag tror, det är en sån här feature som jag tror folk kommer se och tycka det här är coolt. Och sen kommer det dröja ett litet tag tills folk faktiskt vågar börja implementera det tror jag. Men jag tror det här skulle kunna slå riktigt ordentligt. Om folk orkar och hinner ta sig an dig. Liksom. Men jag har hört flera som har haft det här intresset. Bland organisationer som man pratar om. Så jag tycker att det är någonting man frågar ofta om. Och det har blivit mer och mer det här att man vill. Just alltså, när data blir viktigare också. Alltså att du vill konsumera datat från, liksom, till dina applikationer också. Mm. I en större grad än vad det har varit tidigare. Mm. Ändå. Ja, men lite tror jag. Och det känns som en väldigt bra sak. Som du säger också. Det här att man inte behöver skapa ett API i ett annat system. För då får man ju två stycken. Du kan ju skapa API-er i Azure annars med de här... andra funktionerna där. Mm. Vad heter det? API management och ja, och så du vidare. Kan slänga upp en Azure function och slänga in det i APIM. Många brukar göra för liksom, mer back-end API-er. Men det är ju inte en kompetens som brukar finnas hos en vanlig data engineer. Liksom, att bygga ett API. Man vet hur man modellerar data. Man vet hur man ingestar data och hur man transformerar det. Men hela den här grejen med att bygga API-er och säkerheten runt dem och hur man ska sätta upp dem så att de funkar bra brukar vara någonting som skrämmer de flesta data engineers, för det är inte riktigt det man har utbildats till. Nej. Även om man rent tekniskt säkert skulle kunna lösa det så blir man ju lite så, oh nej, vi dumpar en CSV-fil på en FTP så kan någon hämta den, eller vi lägger en CSV-fil på en file share någonstans och så får någon mejla det här till personen som ska ha den. Liksom. Det är de lösningarna det brukar bli ganska ofta idag. Som man gärna skulle vilja ersätta med någonting lite mer hållbart och stabilt. Ja, precis. Nej, och det känns som just det där att då blir det kanske att det är två grupper som ska vara inblandade. Mm. Det blir både analysplattformen och sen som man har typ någon webb
utvecklare som får ansvara för det här eller något sånt där. Integrationsteam eller någonting. Ja. Liksom. Någon annan som motvilligt tar på sig då att underhålla en till del. Så är det här mycket enklare om man liksom kan hålla allting bara i samma system. Exakt, och om det ska vara någon ändring. Ja, men vi fixar så att det blir en ny kolumn i den här tabellen. Och så kan du bygga om ditt API så att den exponerar den. Och sen, det blir så mycket liksom större grej. Ja. Mm. När man behöver hålla på liksom synka mellan massa olika team för en sån här sak. Ja, sen ska man ju säga det här med liksom att dela API-gränssnitt, det är ju inte helt nytt. Nej. Jag vet ju, du och jag Daniel, vi har ju jobbat en hel del med gränssnitten som fanns i SQL Server. SOAP. Ja, SOAP-gränssnitten som fanns. De togs kanske bort i 2012, SQL Server 2012. Ja, det var nog den versionen där. Okay. Men innan det så kunde man ju publicera en stored procedure och säga så här, nu ska den här finnas tillgänglig som ett API. Exakt. Och så blev det ett SOAP-gränssnitt. Mm. Känns det här bättre eller sämre än den typen av... Jag vet ju hur mycket kärlek du har från den SOAP-gränssnitten, så jag kanske borde säga att det var bättre förr, men jag tror faktiskt det här är bättre. Ja. Ja, det möjliggör lite mer än vad de där SOAP-gränssnitten gjorde back in. Om inte annat så SOAP är ett bättre namn. Jag tänker på så Poverrammel och var är två länder? en renare lösning. Ja. Herregud. Är det dags att gå vidare? Jag tror det. Ja, men då kan väl jag hoppa in på min nya artikel här för idag. Ja. Och de som har lyssnat på mig tidigare vet att jag gillar såna här extremt techiga grejer. Så jag hoppar in på en riktig nördig liten prestandaoptimeringsbit av Delta Lake. Så wow, så coolt. Ja, så det är en artikel här som Databricks släppt på sin officiella blogg. Som heter Announcing the General Availability of Liquid Clustering. Och det hör man bara på namnet att det här är ju coola grejer. Liquid Clustering. Det är så... Men inte såpa. Inte såpa. Ja, vi lägger till lite såp på det. Så. Nej, men det är ett så här coolt namn som man tänker, det här måste ju vara riktigt bra, men man har ingen aning vad det är för någonting. Så för att förklara det så går vi in lite på vilka existerande tekniker det finns för att optimera ens datalagring i Databricks. Så idag när man liksom ska skapa upp en delta-tabell i Databricks så säger man ja, men jag vill partitionera det här datat på, ja, men på år eller kanske någon grupperingskolumn eller ja, på ett gammalt hedligt sätt hur man partitionerar data som man har gjort i databaser och i laken sen ja, vår bransch begynnelse så att säga. Och sen hade man också en option att ordra data som finns i de här partitionerna med en z-order-command. Och det betyder ju egentligen då att ja, man kan säga att man partitionerar sin data på year, så fick man en mapp med alla filer för det året. Och sen så är man inom varje fil så ska datat sorteras efter en annan kolumn. Och det här var ju för att möjliggöra konsumenterna att snabbare hitta fram till datat som man söker för de här kolumnerna man ordrar efter. Eller om man filtrerar på en viss partition etc. Och de går in här lite på att det var ju väldigt, det här är ju en väldigt komplex sak att reda ut. För man kan ju tänka sig att ja, men jag skulle vilja partitionera min data på år. Men det enda jag har i min data är en invoice date. Som är på datumnivå. Okej, då måste jag skapa utifrån den kolumnen en invoice year-kolumn så att jag kan använda den inom min partitionering och det är genast väldigt komplext för att lösa alla de här bitarna. Och att försöka lista ut okay, vilka kolumner ska jag partitionera på så att det inte blir för små partitioner eller för stora partitioner. Och hur stora ska partitionerna vara? Vad ska jag ordra på givet hur kommer folk använda det här? Väldigt, väldigt mycket svårigheter. Och jag vet, det här var ju en väldigt USP som Snowflake hade när de släppte sin lösning. Men ni behöver inte sitta och partitionera saker själv och liksom hålla på med de här väldigt låggranulära detaljerna. Och här är ju då den här liquid clustering kommer in som är i princip, jag skulle säga Delta Lakes lite variant på det här att försöka ta bort
att du ska spesa exakt hur datat byggs upp och hur det klustrats och hur det ordras. Så nu har de släppt den här Liquid Clustering i GA som är en ersättare till både partitionering och den här order by. Så att de två säger de nu ska bort. De ska inte användas längre. Man ska bara köra den här Liquid Clustering. Och i sina tester här så går de igenom att de har sett en 2-12 gånger performance increase on read. Och en 7 gånger snabbare skriv med en med Z-order och partitioning tidigare. Det är riktigt bra. Det är ju riktiga stora improvements. Nu är det ju på riktigt stora mängder data som de visar här där man kan se på de här siffrorna. Så man får väl testa lite och se själv hur det påverkar om man har lite mindre datamängder. Jag kan tänka mig att det inte har så pass stor förbättring där. Och de går också in lite på andra fördelar som finns med att inte hålla på med, eller att hålla på med liquid clustering. Och det är ju att tidigare skulle man försöka skriva två liksom skrivoperationer samtidigt mot de här delta-filerna. Så var man tvungen att se till att de där två skrivoperationerna var mot två olika partitioner. För annars gick de in och okej, nu kan jag dem. Om man har två skrivoperationer som skriver mot 2012 samtidigt så måste man köra en i taget. Men här med liquid clustering så är det problemet löst. Och då kan du skriva hur många skrivoperationer du vill. Och så blir de concurrent, vilket är jättetrevligt om man har en sån typ av dataflöde där man håller på att skriva väldigt mycket hela tiden. Att inte behöva oroa sig om concurrency issues kan ju vara ganska trevligt. Och det man gör egentligen för att aktivera den här liquid clustering är att man säger, man ger den en cluster key. Och det kan man spesa mellan 1-4 olika kolumner. Så då tänker man, nu måste man ju spesa saker igen. Men det man egentligen skickar in här är en kolumn som man kan tänka sig man skulle kunna använda som partitioneringsnyckel eller någonting man filtrerar mycket på. Men man måste inte tänka på hela det här att de ska bli olika stora. Så man kan skicka in sitt invoice date. Så kommer den räkna ut hur den ska dela upp den här invoice daten i olika partitioner eller olika filer för att det blir bra i bakgrunden. Så man gör lite kandidater, men exakt. Sen så får den avgöra själv nästan. Exakt, så man säger, vi kommer nog liksom skicka in mycket where-satser mot mina datum eller mot min nyckel. De här grejerna är, de här kolumnerna vill jag bra prestanda på när jag använder dem till olika saker. Och där skickar man in mellan 1-4 som man vill ha bättre prestanda på när man skriver grejer mot helt enkelt. Ja, coolt. Vet du om den liksom kan göra om det? Så att om du börjar med väldigt lite data, sätter det här ska klustra på, sen kör den in det, skapar upp, gör någon alltså, beräkning, kör den på det liksom, för alltid sen, eller liksom, går den tillbaka om att nu kom det in jättemycket data, då ser man att den första beräkningen, den var inte så bra, måste göra om det. Vet du om det kalibreras med jämna mellanrum på något sätt? Ja, alltså de rekommenderar att man går in och kör en så kallad optimize lite då och då i datat. Och då går den egentligen igenom all data som ligger där och stuvar om filerna i nya filer eller fixar till dem så att de matchar hur man vill ha det. Just det, så det är kanske något man får köra med jämna mellanrum när man vet att det har tillkommit mycket data eller något sånt där, så att det kanske borde vara rimligt. Exakt, och det är ju någonting man gör redan idag i de här Delta-lik-lösningen, att man kör lite optimize för att trigga de här Z-order by de bitarna. Ja, och för det. Att göra så att många små filer blir något, lite större filer så att man får lite bättre prestanda. Så i realiteten så blir det inte så mycket extra arbete där, utan man har det redan så att säga i regel som del av lösningen. Exakt, man borde ha det som en del av lösningen. Och den rekommenderar att man fortsätter köra de här grejerna. Så skillnaden från slutanvändare blir egentligen istället för att man skickar in vilken nyckel man vill partitionera på och vilken nyckel man vill ordra på, så kan man skicka in båda de två som klusternycklar, för de är troligtvis ett bra kandidater, och det skriver de också i en artikel de länkar till hur man ska sätta upp det här, att när du ska byta, bara göra den här direktöversättningen, så kommer det nog bli ganska bra. Men då ser man sen när man går ner i undermapparna då,
hur den faktiskt har portionerat upp det sen då? Nej, inte direkt. Du har bara massa filer. Ja, okay. Och så får du lita på att den har löst det där på så bra sätt. Okay. Det är lite flytande. Det är lite flytande där inne, exakt. Yes. Har så kul idag. Ja. Det ska ju vara lite magi i de här grejerna i bakgrunden. Liksom. Men bara lite. Mm. Man märker det när man läser. Man säger, hur funkar det här egentligen? Man försöker ta reda på det. Mm. Men det står inte riktigt i detalj hur det går till i bakgrunden. De nämner ord som AI och de bitarna. Så blir man, AI som det är så här. Det räcker. Spännande ord. Det känns som att man inte läser en artikel nu för tiden utan att det nämns att AI används till någonting där inne. Men jag kan ju anta att den kollar lite på hur data skrivs och vad är det för typ av data som kommer och använder den informationen för att göra bättre beslut om hur den ska dela upp datat framöver. Men de i princip säger det här ju att det här är de facto standard nu. Det är det här man kör och Z-order och partitionering bort. Ja. Vilket är coolt. Bra. Ska du börja använda den nu? Ja, det har jag gjort. Jag aktiverade det igår. Så jag är redo att köra. Ja. Och då liksom, i och med att man har kört Optimize tidigare så behöver man egentligen inte, man kan liksom bara pö om pö uppdatera sina tabeller eller filer då. Exakt. Och så samma underhållsprocess som tidigare egentligen. Ja, man vill nog ta bort att det står Z-order i sin Optimize-kommando som man gjorde tidigare. Okay. Och man vill plocka bort att man skickar in partitioneringsnycklar till diverse tabeller. Och lägger till den här att när man skapar tabellen att man vill köra with cluster. Eller? Så det är ju väldigt, har man gjort en bra metadata-styrd ramverk för att ladda sin lakehouse så är det ju ändra kod på kanske 3-4 platser. Och sen är man ju upp och rullar. Mm. Finns det några tillfällen man inte vill köra liquid clustering? Finns det något case? Det är väl säkert om man vet exakt vad man håller på med. Och har en superstandardiserad data skew på sina grejer. Om man vet exakt vad man håller på med så kan man säkert kanske man sparar lite. Kanske. Mm. Men då ska man verkligen ha samma typ av data hela tiden och ha exakt koll på allting. Mm. Och även då vet jag inte. Men när en leverantör säger sluta köra med det här. Det här är det nya. Och båda de två lösningarna är en del av deras produkt. Då känns det som att man borde hoppa över oftast. Så det du säger det är att det finns en chans i alla fall? Absolut. Det finns alltid chanser att saker händer. Nej, jag skojar. Men det överlämnar jag till dem att svara på i så fall. Jag vet inte. Men, det är bra. Coolt. Ska vi gå vidare? Ja, vi fortsätter lite grann i tabellformatens underbara värld. Som kanske inte riktigt är så underbar för att man kan nästan beskriva det med lågintensiv gerillaföring, krigsföring här, tänker jag. Jag menar, i ett lakehouse så får man ändå säga att sättet man lagrar sin data i någon mån står i centrum, nämligen filer på en lake. Och för att inte behöva slita sitt hår i stycken så har ju de lite mer strukturerade formaten för filer tagit fram, de här tabellformaten då. Och här finns det tre stycken dominerande. Vi har utöver Delta Lake då, som vi precis diskuterade, så finns det Iceberg och Hoodie. Som alla konceptuellt är uppbyggda på ungefär samma sätt. Det är en mapp på laken, ligger en undermapp med parkerfiler där själva datan lagras. Och en undermapp med metadata som beskriver för en applikation hur den ska tolkas. Och dessa tabellformat de är i sig open source, men olika produktleverantörer har på sätt och vis fått lite olika sidor i det här. Delta Lake, det är ursprungligen från Databricks, så av naturliga skäl så håller de sig på den kanten. Och så förra sommaren så släppte Microsoft Fabric, där det centrala filformatet var just Delta Lake. Och på andra sidan är det Huffy Iceberg, som är sprunget ur Netflix. Och här håller Snowflake och Google BigQuery sina ställningar. Hoodie, som är sprunget till Uber, de har inte jag riktigt sett fångats upp i samma omfattning av några stora produktbolag som utvecklar just analysprodukter, så att de är lite vid sidan om i den här leken. Men under förra året så tyckte jag man kunde skönja vissa låsningar släppte.
I mars förra året presenterade OneHouse, ett produktbolag grundat av personer bakom Hoodie, vad de kallade OneTable, som nu omdöpt till X-Table. Inte X-Factor, utan X-Table. Och X-Table, det är open source och syftar till översättning mellan tabellformat. Databricks kom lite senare med, eller strax därefter då, med en, vad de kallar Uniform då, i augusti. Men det finns en skillnad. X-Table översätter bidirectional, så här, mellan format, alltså från Delta Lake till Iceberg och från Iceberg till Delta Lake. Medan Uniform är unidirectional, det vill säga från Delta Lake till Iceberg och de andra. Så att det är liksom inte tillbaka, så att säga, i just det fallet. Men då har vi då Microsoft Fabric mitt i allt detta inklämd i ett hörn, eller? Ja, inte riktigt. I veckan så meddelades nyligen nyheten om interoperabilitet mellan Snowflake och Fabric. Och mer konkret så innebär det att Snowflake kommer att kunna lagra data i Iceberg-format i OneLake eller på OneLake. Och detta kommer i preview nu senare under året. Och Fabric kommer att kunna lagra data i Iceberg-format i OneLake via Apache X-Table-översättning i OneLake. Och data som skrivs av antingen Snowflake eller Fabric kommer vara tillgängliga från båda plattformarna. Snowflake kommer att kunna läsa Fabric-dataartefakter i OneLake, lagrade fysiskt eller virtuellt genom genvägar. Och datan från Snowflake och Fabric kan då användas av många av alla möjliga tjänster i Microsoft ekosystem med Copilot och Azure Studio och sådär. Men även på Snowflake-sidan som Snowflake Cortex AI och Snowflake Copilot. Men hur kommer det då fungera i praktiken här då? Ja, de går igenom här i artikeln ett konkret exempel. Och då skriver de här, anta att du arbetar med ett kundlojalitetsprojekt med en tabell över lojalitetsmedlemmar som hanteras av ett team i Snowflake, medan försäljning och supportdata finns i Azure. Och istället för att underhålla kopior av data i varje plattform så kan man använda endast en kopia av all data som då lagras fysiskt då på OneLake. Och för att göra detta så skapar man en extern volym i Snowflake som pekar på OneLake. Och det är här Snowflake kommer att lagra lojalitetsmedlemsdata i Iceberg-format genom Snowflakes Iceberg-katalog. När Snowflake arbetar med tabellerna och skriver data kommer OneLake automatiskt att konvertera Iceberg-metadata till Delta Lake-format utan att skriva om parkettfilerna så att Fabric kan fråga då exakt samma tabeller. Och omvänt så gör Fabric OneLake det möjligt då för Snowflake att läsa OneLake-data som om det vore Iceberg via X-Table. Så att det är liksom X-Table som är liksom översättaren här som gör att man kan lagar datat på samma plats men båda applikationerna kan läsa det. Oavsett vem som skapar det då från första början. Lite coolt och ett steg i rätt riktning eller bara marknadsföring? Den andra frågan ställde jag mig här lite gärna. Och här får vi se om jag får skarpa mothugg i studion här. Tittar man på symbiosen mellan Databricks och Fabric så ska de kunna jobba ändå mot samma tabeller, givet vissa förutsättningar om man har skapat dem med rätt runtime och sådär. Så att både de kan både läsa och skriva exakt samma objekt. Eftersom ja, Spark är liksom den underliggande motorn. Då. Men i det här fallet med liksom, mellan Fabric och Snowflake, då blir det lite mer antingen eller. Man måste ju som välja vem som gör vad eftersom respektive applikation endast kan läsa vad den andra gjort. Så jag vet inte, jag lämnar nästan det lite öppet så här, liksom om det är nödvändigt att kunna skriva mot samma eller bara det räcker att läsa. Men min reflektion att vi ser någon form av steg mot samexistens som någon, jag såg någon citat här någon gång, if you can't beat them, join them. Och sen så läste jag i någon helt annan artikel här också. I slutändan är samexistens något du förmodligen vill använda endast vid migreringar och exceptionella omständigheter.
Med andra ord, sätt inte för stora förhoppningar på metadatans översättning. Det blir lite dystopiskt där på slutet också. Mm. Vad säger ni om det här? Alltså det är ju en väldigt bra poäng i att den här översättningen som görs kan ju funka väldigt bra. Mm. Och sen kan det ju gå helt fel. Jag vet ju under många år nu så har ju, eller under ett par år i alla fall, så har ju Synapse Serverless till exempel haft stöd för att kunna konsumera Delta-tabeller som man laddar in i Databricks. Och sen har det ju hänt ett par gånger att de har släppt, nu har vi en ny version på de här Delta-tabellerna. Så går man in i Databricks, så uppgraderar man sin runtime och så kör man sina laddningar och så blir alla Delta-filerna översatta till den här nya versionen för att få de nya coola features så att man kan byta namn på kolumner eller vad det nu var den gången. Mm. Och så försöker man query det här via Synapse Serverless igen och då får man en error och säger this feature is not supported. Ah. För att de har inte släppt stöd för den senaste versionen av de här Delta-tabellerna då. Mm. Och så måste man ju då sitta och rulla tillbaka allting och det kan ju ta väldigt mycket tid. Och jag har mycket farhågor runt de här grejerna att man måste se till att de här olika företagen då har koordinerat sina roadmaps och släpper de här features samtidigt så att det inte blir den här att oj, nu slutade visst allting funka för vi har inte uppgraderat vår mappning den här gången. Mm. Så man har ju absolut vissa farhågor när det gäller sådana saker. Sen tycker jag det är väldigt bra att de här olika företagen vill jobba tillsammans lite grann. Det möjliggör ju väldigt mycket koordination som inte fanns tidigare. Mm. Så det är mer sånt är bättre. Mm. Men kan det vara en bidragande faktor då att man lägger det som open source då så att man det blir inte något direkt samarbete då, utan då är det mer se till att man samarbetar i det här communityt på något sätt. Men såklart det blir ju det är ju en risk då. Så fort någon släpper något nytt så måste alla korrigera sig eller den här översättningen måste korrigeras. Exakt, och det märker man ju nu när Delta har varit med så länge. Man har alla de här nya features och då får man en lång lista på requirements. För att ha den här featuren så måste du ha en Delta Writer, minimum version, bla bla bla. Ja. Och då måste ha en Delta-fil med reader version 6. För det funkar i det här verktygen eller i det här verktyget. Mm. Kom ihåg, det börjar bli lite som när man ska spela tv-spel eller datorspel på 90-talet. Där man var tvungen att liksom kolla bak på lådan och se vad system requirements liksom. Minimum och recommended kanske. Också. Ja, exakt. Bara, har jag rätt mängd RAM-minne för att det här ska funka för mig? Ja. Eller, det blir lite mindre plug and play än vad man hade hoppats på ibland. Mm. Men något som jag just det här fallet liksom från Snowflake och in i Fabric, det tycker jag är som är så skönt om man kan slippa ladda datan. Mm. Du ska upp in det till Power BI, sen funkar väl inte V-ordering eller något sånt där, det kommer väl sen som man inte kan köra direct lake, men bara sånt där konceptet att när du har laddat dina mart, ja, då är Power BI uppdaterat. Alltså det behöver inte vara liksom, det är inte laddning till ett system till. Mm. Det finns ju när man gjort försök med den här mirroringen, men då strömmar sig datat och blir det en kopia. Mm. Men liksom, det är, och det är någonstans det som är det fina med Fabric i sig, att du liksom, när du har laddat din data, då är rapportverktyget uppdaterat. Och får den samma typ av integration. Ja, alltså så här, den där är väl också en sanning med modifikation, ja, med Direct Laken, att ja, det är direkt uppdaterat, men i bakgrunden sitter det... Nej, jag vet att det finns det cashning och grejer cashning som kommer in, men konceptuellt, alltså att det ändå går däremot, att det inte ska liksom göras, man ska minimera antalet kopior av sin data. Absolut. För i det fallet så är det just bara en rak kopia. Mm. Nej, och det är ju en jättebra grej, liksom att man inte behöver hålla på att duplicera all sin data ur governance-aspekter, prestanda, nätverk. Om man drar det längre så vill det liksom så här, kopiera stora mängder data, har ju en kostnad till sig, som har en el. Det är en elkostnad där för att föra över all den här informationen som i sin tur har en koppling till miljön och alla de där aspekterna. Liksom. Så det är givet att vi går mot så mycket mer data som håller koll på, så är det ju bra att tänka på alla de här aspekterna, liksom att det inte drar iväg alldeles för mycket. Mm. Så det är nog bara bra. Mm. Sen tycker jag det är lite roligt att alla vill kalla allting för X nu. Det känns lite som att Elon Musk har varit inne och sponsrat vid något hörn där, tror jag.
Just det. Ja. Jag gjorde faktiskt inte den kopplingen. Mm. Men det kanske One Table. Ja, jag tyckte det var så tokigt namn var det. Twitter Table. Twitter är ledigt, har jag hört. Twitter Table. Twitter är ju ledigt sedan ett par veckor tillbaka. Så, okay. Är det så? Ja. Nu är allting x.com. Mm. Men det känns som man hade ju i:et var ju väldigt populärt under många år nu med Apple. Och så började folk lägga små in framför saker och ting. Det känns som att nu lägger folk X framför saker och ting. För att det ska vara coolt. Mm. Jag gillar inte riktigt det namnet. Men annars är det en bra idé. En bra feature. Ja. Så, men då ligger Databricks ligger lite fel här med liquid clustering. Det borde varit X-clustering. X-clustering, egentligen. Exakt. Så, ja. Hade det varit ännu coolare. Ja. Ja, apropå, då pratar vi om de här Iceberg här också. Mm. När kommer den här, det är ju hela tiden att de följer varandra. Mm. När kommer det någon, är det någon liquid clustering funktion liknande i Iceberg, eller vore det intressant då? Det var liksom en väldigt bra fråga. För i Snowflake så har liksom, det finns ju många olika typer av kataloger inom Iceberg. Och liksom hur man läser, så att bara för att det är Iceberg så betyder det inte att alla applikationer som stödjer Iceberg kan läsa just den. Det är lite grann samma som runtime ungefär. Liksom du har din minimum tolkar. System requirements. Ja, men Iceberg, det finns ju fortfarande där. Och i det här fallet så blir det en Snowflake managed Iceberg. Så att det är nog vissa typer av metadata, vissa sätt att tolka därmed. Vad var frågan? Ja, nej, jag var bara nyfiken på liksom, för det här verkar vara en väldigt bra förbättring av Delta-filen, får man säga. Ja, för just det, för att i och med att det är Snowflake managed, då borde man kunna utgå efter så de har det så här, i sina vanliga tabeller motsvarande. Och man får ju lite hoppas på att kanske Fabric också släpper något. Jag vet inte hur i praktiken det skulle vara, men för att kunna läsa och skriva i Fabric, att den också skulle kunna köra någon variant av liquid clustering liksom. Mm. För nu är den ju en väldigt Databricks-kopplad grej. Så får man väl se hur pass open source just den komponenten är. Och om, just det. För jag vet att det finns ju stöd inom Delta open source-biten för det, men också den här requirements liksom. Kommer det här funka här? Får man samma prestanda på sina Delta Lake queries i Fabric som man får i Databricks. Så i dagsläget är det ju inte riktigt så. Det är ju helt andra motorer i bakgrunden. Liksom. Mm. Så det kan ju vara väldigt olika prestanda beroende på hur man konsumerar de här filerna. Mm. Ja. Ja, men det är väl i alla fall positivt här att man får lite mer funktioner. Det är ju en realitet att man använder flera verktyg och inte alltid bara från exakt samma leverantör. Mm. Så det är väldigt bra att få mer möjligheter här att utnyttja Snowflake och Fabric. Som jag ser också med att kunna använda flera verktyg mot samma data. Just att alla har liksom sin egen compute. Mm. Så att du inte behöver gå igenom. Ska du konsumera någon Snowflake-tabell då? Ja, då går du ju igenom, alltså du använder ju Snowflake-computern för att ställa frågan och hämta ut datat. Men om det ligger i en Delta eller en Iceberg eller någon av de här formaten, då kan ju den applikationen, då räcker det med den applikationens egen compute för att göra det. Det kanske är någon sån här som, då sätter det någon function som bara ska kolla på någon trigger och har någonting hänt. Och den vill, man vill köra den en gång i kvarten eller var 50 minut eller något sånt där. Så han uppdateras inte data kanske lika ofta, men då kör man till bulkladdningen, men den är ändå där, så att om det skulle hända under dagen man gör en omladdning, då måste det ske så fort liksom. Och då kan man ha den upp och snurra, det är liksom utan att du behöver gå igenom ursprungsapplikationen varje gång. Ja, och det är ju väldigt trevligt liksom att om man kan komma överens i alla fall som ett företag att man gör med sådana här filformat som kan användas av flera olika compute-typer eller liksom tjänster, om man vill säga. Att så, men du som jobbar på analysavdelningen, du kan få sitta i Databricks och köra dina notebooks. Det är helt okej. Ni får en sån resurs. Ni går mot det här datat. Och så kanske man har en Snowflake för DV-avdelningen
eller någon säljavdelningen kanske älskar Snowflake och vill köra sin computer. Mm. Och så kanske man har några andra avdelningar som sitter, men vi vill verkligen köra Fabric för de här bitarna. Ja, eller okay. Bara typ om det här är ju fällig utopi. Mm. Om källsystemen hade producerat filerna, då kan ju analysavdelningen, det finns ingen risk att de analysavdelningen sänker. Mm. För att alltså, man behöver inte belasta källsystemet, för det är ju någonting man i realiteten får ta höjd för idag, framförallt om det är on-prem och det liksom är maximum require, eller så här en, då finns det ju liksom fysiska begränsningar att man inte sänker det. Mm. Men då kan man ju liksom, om de hade spottat ut sig det, det ligger faktiskt lagrat sådär, då är det bara tuta och köra liksom. Kanske ha inköp som älskar GraphQL. Exakt. Så har vi ett svar på det också nu. Exakt. Nej, men det är ju, man, alla vi som har jobbat inom den här branschen vet ju att det kan, det är liksom, det är många olika krav som olika team har, och det är väldigt mycket olika politiska viljor som kan finnas inom ett bolag, och man kan säga liksom, ni alla kan få köra dem den computertypen de vill ha. Men vi kommer överens och lägger data på en och samma plats så att vi kan ha koll på det och managera det lite grann. Mm. Det vore ju en väldigt trevlig värld att vara i, känner jag. Ja, verkligen. Man inte verkligen behöver ha det. Nej, men vi har bestämt Fabric som hela företaget. Mm. Och ni som inte vill, ja, tough. Mm. Det är ganska skönt om, ja, men ni kan försöka den här komponenten och ni får betala för den och betala för den användningen ni kör, liksom. Ja, verkligen. Mm. Jag tänkte att vi kanske skulle gå vidare. Vi har ju en lite specialgrej här. Det är ju så att det är fotbolls-EM har jag hört. Ja. Jag trodde det var landhockey. I sommar, va? Exakt. Och i och med att det är en stor fotbollsturnering så brukar jag alltid se till att dra i ett internt tips som vi brukar köra. Mm. Och i år har jag fått hjälp av en kollega Charlotte för att bygga upp den här lösningen. Lagt till lite nya features. För de som har varit med tidigare år så kan man nu även tippa på hur slutspelen ska sluta, så att det inte blir slut på det roliga bara för att gruppspelen är över. Åh, spännande. Ja, så nu satt och byggde lite drag and drop funktionalitet när man håller på ska ladda in sina lag. Men kort och gott, om man vill vara med, och vi bjuder in alla datapodden-lyssnare och dess familj och vänner och alla som vill vara med, så kan man gå in på randomforest.se nu. Och där finns det en länk för att anmäla sig till Random Forests EM-tips för sommaren. Så det är liksom, där kan man lägga in vilka man tror kommer vinna. Och sen så har man en rapport som följer ens liksom, vad man gjorde för någon prediction här innan. Exakt. Så man matar in hur man tror alla gruppspelsmatcherna ska sluta. Man tror att hemmalaget kommer vinna 2-1 i en viss match. Eller bortalaget kanske vinner 4-0 någon match. Och sen så fyller man i hur man tror att slutspelet ska sluta. Och då har vi den här Power BI-rapporten som du sa. Som uppdateras då efter varje match. Där man kan se hur mycket poäng man har. Hur mycket poäng alla ens polare har. Och alla andra anställda på Random Forest. Så ni kan vara med och tävla mot oss. Och se om ni kan fotboll bättre än vad vi kan. Just det. Och det brukar vara riktigt kul. Jag vet att vi internt på företaget brukar, alla brukar sitta och prata om det här i typ en månadstid när EM-tipset. Och även de som absolut inte bryr sig om fotboll brukar sitta bänkande framför resultaten för att se hur det går. Mm. Nej, brukar ju fylla i dina, titta på dina svar först och sen korrigera lite. Det är nog, har nog aldrig varit en bra idé, för jag har nog aldrig vunnit, tror jag. Jag vet, förra gången så vann vår kollega Agnes och hon kan absolut ingenting om fotboll. Så det någonting inte verkar hon kunna i alla fall. Ja, hon lyckades få till det på något sätt. Mm. Alltså, fotbollskunskap är inte en prerequisite för att göra bra i det här. Nej, det känns ju betryggande att höra. Jag har ju alltid sett det som ett socialt handikapp jag har, att jag är väldigt ointresserad av sport. Mm. Så, men jag tänkte, för att det skulle bli lite roligare för mig också liksom att ge lite sådana här predictions i år. Så i år tänkte jag göra det till någonting jag tycker om, analys. Mm. Så jag tänkte, jag har laddat ner nu här på datorn, jag sitter i en Excel här och hämtat hem BNP per europeiskt land. Jag tänkte ta lite så här siffror jag hittar och så slår jag ihop allting och bygger min prediction på de här underliggande talen då. BNP, population, och temperaturen, medeltemperaturen i landet tänkte jag ta med som en input. Mm. Jag har också hittat
professionella fotbollsspelare i landet. Den tror jag kan vara en viktig komponent. Mm. Vilka de är eller antalet? Hur många? Hur många? Finns? Ja. En lista på allas namn. ja, precis. Nu kommer det bli lite, det kommer du tycka att det är roligare att göra. Jag tycker alltid är roligt ändå. Men det ska bli extra roligt nu när jag tänkte att jag gör någon liten snabb analys också. Mm. Kanske någon liten logistisk regression på det och sen så kör man in det. Och jag som halvengelsman går ju helt på hjärtat och säger England kommer ju vinna i hela allt. Turneringen. Kommer till final, vi vinner alla matcher 4-0. Det kan jag lämna som tips till alla lyssnare. 4-0 till England i alla matcher. Ja, men det låter bra. Nej, men det är lite roligt, man kan ju följa där. Och, när man registrerar så ger man sitt namn. Man kan ju, om man inte vill synas i den där, det är en publik rapport, då kan man ju skriva något hemligt namn. Ja, man kan ha en pseudonym. Ja. Det är lite roligare om man vet vad man är. Men det... Och så är det ett fält som är att man skriver in företag. Eller en företag eller en teamnamn eller någonting sånt där. Om man vill ha en liten intern tävling på sin arbetsplats eller sin familj så kan man skriva in samma. Just det, då skriver alla samma teamnamn. Exakt. För då kan man följa dem i det teamet också. Exakt, då kan man filtrera på det i rapporten. Och sen brukar vi alltid kräva en mailadress också bara så att vi kan kontakta er ifall någonting har gått fel, blivit bett eller någonting sånt där. Mm. För att man inte har satsat på att England ska vinna. Exakt. Precis, då är det fel. Alla som har skrivit in att England kommer förlora får ett argt mail av mig efterhand. Nej. Ja, men ni kan hitta det här på randomforest.se. Det ligger på första sidan där just nu. Exakt. Det är nyhetsartikeln som är allra nyast sen i mors. Eller sen någon vecka tillbaks när det här kommer ut på YouTube. Får se. När är det sista dagen man måste ha registrerat sig? När är det börjar egentligen? Det börjar mitten på juni. Jag har inte datumet i huvudet. Det kan det vara 15 eller någonting sånt där. Mm. Jag får kolla upp det. Men mitten på juni börjar. Nej, det sista dagen för anmälning är första dagen då EM spelar sin första match. Mm. Så man kan inte komma in och betta på att någonting som redan har hänt. Då blir det lite fuskigt. Mm. Ja, just det. Jag har ju hört att man ska, om man är också så här sport ointresserad som jag är, kan man passa på att gå på Gröna Lund eller något sånt där när det är någon riktigt viktig match. Så det är liksom luftigt och så där. Mm. Så det kan man göra också. Mm. 14 juni. 14 juni. Kickar igång här. Fredag. Mm. Det hade nog varit mer det hade nog funkat bättre den taktiken om Sverige hade varit med. Nu är inte Sverige tyvärr med i år, vilket är lite tråkigt. Men man får försöka hitta ett annat land som man kan följa. Som man gillar. Ja, alltså man tycker flaggan är cool eller namnet. Jag kan ta Schweiz. Det är ju, alla tror ju att det är Sverige ute i världen. Ja, just det. Ja. Så vi kan ju låtsas det att det är våran för brodersfolk. Exakt. Mm. Ja, men toppen. Då jag ska gå in direkt och börja analysera mina BNP och sådär och se vad det kan bli för någonting. Det blir intressant att se hur det går. Mm. Tack så mycket för idag. Ja, tack så mycket. Okay. Hej då. Hej då. Hej då. Vakna klockan 5, det är mörkt nu igen. Som om idag är en repris av igår. Släppa mig ändå upp, känns som bli i min kropp. Och så en insikt fylld av fasa mig slå. Kylen den är tömd, ja den tanken blev glömd. Jag skulle köpt mig lite frukost igår. Hur ska nu dagen bli? Jo, det vet kära ni, att en kopp kaffe gör ju tillvaron mindre svår. Balja eller småkoppsvin.